inte en till vlogg igen faktiskt. Nu är det faktiskt en ny video, inte en vlogg. Jag tänker testa nya sådana här påsen. Det finns samma sådana här. Fast det här är nya i andra smaker. Det finns kaffe, det finns mint, det finns jordgubbar, det finns lakris i till och med, ja, i boysmak. Det skulle gott att höra. Ja, fast jag hatar lakris. Så vi ska se hur det smakar. Den nya påsen! Det är jättekostad! Yay! Och jag har en läsk ifall det skulle vara förkligt. Men jag vet aldrig. Man ska i alla fall ha någonting att dricka. Så nu sätter vi igång! Då ska vi bara öppna den här. Så ja. Det är så. Hur fint den är. Ska testa de här då. Björnar. Och det är Cowcake Gullbären Das Original Sake 1902. Så ja, vi ska testa denna cake. Alltså det är då gummibjörnen som ska smaka tårta helt enkelt. Så vi ska se hur det smakar. Jag tror det här kan vara väldigt gott. Kanske det kan vara något i min nya favoritgodissmak. Men vet. Så ja. Vi kan börja med... Ska vi börja med röda eller? Ja, gör det. Ett. Två. Nej. Usch. Jag har ingen ny favorit inte. Smakar... Okej, inte för att vara äcklig nu, men den smakar trosor. Inte för att jag smakar trosor, men... Trosor smakar så här, för det var inte gott ens. Nä, usch. Nästa är vi gröna. Den ska smaka sjögräs. Ah, det är starkt! Åh, fy fan! Nu skulle jag inte stoppa in hela i munnen. Fan. Det är jätteäckligt. Nej. Nej, usch. Jag börjar fan gråta av den, alltså. Ser du? Jag börjar gråta som in i helvetet. Åh gud. Nej. Åh jävlar vad mycket dricka jag dricker. Oj. Alltså jag fick seriöst det var lite roligt. Orange som ska smaka apelsin. Det är inte konstigt det som att det typ smakar apelsin. Eller? Oj. Den smakade lite... Det smakade konstigt. Nästa som ska smaka mint. Och jag hatar mint. Smaka tandkräm. Usch. Och detta smaskar lite grann. Alltså, what is that? Ja. Okej, de här björnarna i olika smaker får nog... vad tar vi? 1-5 tar vi. Eller jag tar 1-5. Det är ingen annan här liksom. Vi tar nog 1,5. Eller 2,5 då. Jag tar 2,5. Ja. Så vi tar 2,5 för dem tror jag. För de är inte så här jättegoda direkt. Då tar vi nästa som är... Vi ska se... Och de här ser också väldigt intressant och går ut. Kolla, det är likadana fast snappar tror jag. Och det är röda, vita och gula. Gula är citron, röda är jordgubb och vita är mint. Vi ska se. Kan vi väl börja med röda då? Vad mjuka de var. Det är jordgubb. Um.
Alltså, de smakar inte jordgubb. Det är champis där de undrar. Inte öl. Fast det är klart att jag skulle dricka öl. Jag är inte galen heller. Eller, vem vet? Kanske är det. Den som ser mig är vit och gott. Då tar vi nämligen gul. Som smakar citron. Jag trodde den skulle vara sur. Den är ju salt, inte sur. Inte vad står det? Jag ska säga. Det på så det står Coke cake, citron, citron, surt. Salt, socker och vitaminer. Vitaminer? Skämtar ni? Usch. Jag är en fi. Det där var inget gott. Tar vi sista bit. Eller minta. Oj. Hoppas den här är godare än förra mintan i alla fall. Mm. Smaka bara is. Smaka is med vatten. Smaka då iskallt vatten. Vatten med is alltså. Mm, det var riktigt gott. Mm. Mums. Okej, okay, den vita får nog kanske 3,5 och de andra två får kanske 1,5 kanske. Ja, ta det. Nästa, lakris som ska smaka O'boy. Vi ser hur det smakar. Jag hatar i och för sig lakris, men det här kan vara gott. Okej, okay, då sätter vi igång. Det måste vi bara lösa en bit. Om nu den här biten skulle vara god, vilket jag nog inte tror så mycket, så kanske det här kan bli min favoritgodis. Smakar, eller min nya favoritgodis. Testa, 1, 2, 3. Det smakar ingenting, vänta. Jo! Fy fan! Nej. Usch. Noll till den. Fy. Usch, jag smakar ända till. Ska försöka äta upp hela. Men så det här går inte. Fy fan alltså. Jag köper väl en hela.